7-8% av både pojkar och flickor är mobbade i Sverige. Det motsvarar ungefär 60 000 elever. Många gånger berättar inte barnet för någon att det är utsatt. I de flesta fallen så beror det på att man känner sig hotad eller för att man skäms. Blir man utsatt så lägger man ofta skulden på sig själv, vilket gör att man mår ännu sämre. Alltså det var ju dåligt hela tiden tills jag bytte skola. När bytte du skola? I slutet av åttan. Slutet av åttan, så i 3 år alltså? Ja. Vi har kommit överens om att internet måste vara den vanligaste platsen för mobbning. Dels för att det är lättare att se vad man vill och att man på många ställen kan vara anonym. Mobbning kan få personer att må väldigt dåligt. I vissa fall kan det sluta med att barnet inte går till skolan just på grund av mobbningen och kränkningarna. Det slutade ju med att jag tror jag hade 30% frånvaro. Och det slutade med att de bara kastade ut mig i huset för att få mig till skolan. Det här är Peter Paul Heinemann. Han var läkare och debattör som år 1969 tog upp mobbningsbegreppet. Termen mobbning använder han för att beskriva ett beteende som man iakttagit bland skolbarn där barn i grupp, fysiskt eller psykiskt, angriper ett enskilt barn. Det Heinemann främst vände sig emot var att samhället accepterade beteendet och han krävde att det istället skulle anses oacceptabelt och motarbetas på alla sätt och vis. Heinemanns text blev ett startskott för uppmärksamheten och problematiseringen av mobbning som därefter växt fram i skola, debatt och forskning. Ingen läkare har sagt att jag blev deprimerad, men jag är jävligt säker på att jag blev deprimerad. Och jag började självskada mig själv. Jag mådde ganska dåligt. Hej, jag heter Anton. Det här är en av mina gamla skolor, Rännanskolan. Även fast jag var mobbad när jag gick på den här skolan så ångrar jag också att jag inte var en bättre person själv. Bara för att jag var utsatt så betyder inte det att jag var oskyldig. Väldigt ofta har jag sett folk bli mobbade på den här skolan utan att jag har gjort någonting åt det. Och ibland har jag till och med varit en del av det. Eftersom jag vet hur det känns att vara mobbad så skäms jag ännu mer över vad jag har gjort. Jag kan inte göra någonting åt vad jag har blivit utsatt för. Men jag kan säga förlåt för vad jag har gjort. Och det kan jag också göra. Har ni någon ni känner ni skulle vilja säga förlåt till? Ja. Förlåt. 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 Förlåt.